RIP double we double boob, hey booby. Jag kommer alltid stöta det oavsett vad som händer. Det, om du vill, ja, vill råna en bank så kommer jag stötta dig. Nej, mamma, jävla krimmuscha, what the fuck. För liten BH, alltså, jag vet fan vad jag ska göra. Jag hittar aldrig BH i min storlek, okej. Okay. Nej, men hej alla mina små chokladbitar, nu är klockan, varför säger jag det? Och det är för att jag kommer inte skrika i den här videon. Oh my god, vad skönt Tova, nu skriker inte i video. Jag borde inte röra mig så mycket för att autofokusen kommer till och med. I alla fall, jag ursäktar mitt utseende. Oh god, look at my bae. Jag gillar inte ens pizza, men skit som man har skitsnäck. Det är lite crash. Klockan är 22:30 och jag får inte skrika för jag har grannar. Man måste ha respekt för människor, vet ni? Jag ska pranka min mamma. I'm going to prank my mother. On telefon, för att jag hade inte kunnat ta detta face to face. För då hade hon fattat att jag prankade henne. Alltså jag ska, och förresten, kolla denna. Kolla den här koftan. Den där är från. Fan, kan man ha blod på den? Alltså, fan, har jag köpt den? Nej, jag har inte blod. Nej, det har jag inte, nej. Det var någon jävla snorunge som har testat den och sen bara åh, mamma, jag har näsblod. Den på H&M, det stod kunden 3440. Mamma bara, den kommer inte passa dig. Jag bara, du, käften, den ska passa mig. Whatever, jag ska pranka min mamma. Alltså, jag är jättenervös. Jag måste gå och bajsa den till jag kommer så. Alltså, fy fan, jag vill inte göra det här egentligen. Det känns så hemskt. Varför kan jag aldrig bajsa? Jag har precis kissat. Alltså jag är jättenervös för att jag är inte bra på att ljuga. Det är därför jag inte hade kunnat göra detta face to face. Och dessutom så klarar inte mina kameror av att filma skitlänge. Okej, jag måste bara smsa henne och fråga om jag kan ringa så här, så det är seriöst nu. Nervositeten. Mamma, you going down for real? Tänk, svarar hon inte mig. Fan, ska jag säga? Jag har sagt vad jag ska, ja det står i titeln, man behöver inte alltid förklara sig. Skitsamma, jag ska pranka henne att jag är gravid. Hon kommer bara, gumman, du får inte kuk. I know that, nej men gud. Hon ska göra, alltså jag vet inte. Jag vill inte. Och kolla mina frostshorts, de köpte jag också. Sluta, jag ska göra det. Jag menar inget illa mot någon i den här videon. Om någon skulle ta illa upp, alltså folk tar illa upp för allting. Så jag säger det för säkerhets skull. Alltså ni ska bara kämpa ett hjärta. Alltså det pumpar så hårt. Hej. Nej, hon har inte svårt. Hej. Hej. Vad gör du? Jag pluggar. Aha. Alltså, jag har färg här också. Vad har hänt? Inget. Vad har hänt? Jag behövde bara prata. Ja, du skrämmer mig. Nej. Alltså... du... Alltså jag vet inte hur jag ska säga det. Jag kommer skratta för att jag kan inte... Det här seriösa situationer. Alltså... Är det något hänt som har hänt? Kind of. Nej. Du har tagit sönder din nya telefon. Nej men... Alltså sluta! Alltså det är inte det hemskaste som kan hända om du tror det. Nej, men det bara slog mig nu eftersom du hade köpt den idag så... Ja. Nej men seriöst nu, alltså förra gången mitt crush var här. Ja. Så whatever. Du fattar. Nej. Men alltså vi kramades lite. Nej. Och alltså det var ett tag sedan. Och alltså jag, alltså kondom funkar liksom inte för alla. Och, ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Du ljuger. Skojar du med mig helt seriöst? Du prankar mig nu. Varför helvete ska, alltså seriöst kan du... Helt fucking seriöst, nu jag tar fucking mod med att säga någonting till dig och så bara säger du att jag prankar dig. Varför i helvete skulle jag pranka dig? Jag vet inte, jag bara fick en sån känsla. Ja, du behöver inte tro på mig om du inte vill, men skitsamma då, jag behöver inte prata med dig om det här. Vi kan höras någon annan dag. Nej, du får
prata. Skitsamma. Jag, alltså jag, alltså jag tänkte så här, det var, alltså jag tänkte inte så mycket. Så jag tänkte så här, det var typ efter, tänkte jag bara, oj. Vi hade inte skydd. Men alltså ja. Och alltså det, alltså det var ju för typ 2-3 veckor sedan. Alltså varför sa du inte det här innan? För jag kanske inte fucking vågar. Det är inte så jävla lätt att berätta sånt för dig. Nej. Men vad ska jag göra då? Men du tror väl inte att något har hänt? Jo. Men hur vet du det eller tror du det? Jag vet det. För att? För att jag köpte sån här test. Sådär. Alltså förlåt att jag inte är den dottern du vill ha, alltså det är alla gör misstag, du vet. Det var ju så jag blev till. Sluta. Det är inte kul. Du, sluta säga så, jag har sagt att det var ett misstag. Jo, det har du visst. Alltså sluta mamma, seriöst, jag har faktiskt jättemycket panik, jag mår skitdåligt. Nej, alltså förlåt. Det här är så himla konstigt, jag kan inte ta in detta och tro på det. Jag tänker att jag är en dröm nu. Det är för att du ser mig fortfarande som din lilla oskulda dotter. Inte. Nej, inte så. Det är inte så alls faktiskt. Det bara känns... Nej, liksom. Fattar du? Alltså, nej, jag fattar faktiskt inte. Det känns inte alls som det kan vara sant. Alltså, nej, men det tänkte inte jag heller, men vad fan, det blir ju sant. Det är inte mitt fel. Hallå? Ja, hallå. Det känns hela tiden som att du ska säga... Att du ska säga, nej, jag bara skojar, jag ska bara kolla hur du reagerar. Det känns hela tiden som du ska säga det. Varför du pratar... Du pratade ju om det innan idag. Ja, för jag skulle så här testa din, alltså så här, reaktion. För alltså, jag kände att jag måste berätta det, för jag... Alltså jag har redan så här, jag snackar med om det så här, för jag tänkte så här... Nej. Har du gjort det? Ja, för att jag kanske inte vågar säga direkt till dig. Okej, ja, det förstår jag. Det är så jag snackade med henne och hon sa att jag måste berätta att du kommer liksom inte, alltså du kommer inte bli arg på mig eller så. Men då tänkte jag att du kanske skulle bli, att du typ skulle bli besviken och bara, this is not my daughter. Fuck her right in the asshole, I hate her. Nej. Du är helt sjuk i huvudet. Jag kan inte bli arg för sånt. Vad fan menar första gången? Nej, vi har ju träffats flera gånger. Efter det. Va? Det var sist jag träffade honom, inte denna gången utan sist, alltså inte när han var här igår. Ja, men du menar första gången som ni skulle ha gjort det, så skulle detta ha hänt? Ja, eller så var det andra gången vi gjorde det två gånger. Du kan inte ha gjort så. Nej okej mamma, jag är 17 år, jag har absolut inte... Nej men jag menar, varför tänkte han, vad har han tänkt, vad säger han? Jag har inte sagt till honom. Ja, men jag menar, vad tänkte han nu? Nej, men jag brukar köra utan. Alltså, vad... Jag vet inte vad han tänkte, men kan du fråga han? Man brukar ju ändå... Men han kanske var så kär i mig så han pallade inte att tänka så, du vet. Någon brukar ju alltid säga, oj, ska vi inte... Kanske... Ja... Ja, det var bara det jag skulle säga, men du behöver inte prata med mig längre om det, vill man, ja. Jag kan inte ta in det om det nu är sant. Varför tror du fortfarande jag skulle ljuga om det? Jag vet inte. Antagligen för att du håller på med YouTube och grejer och sånt. Va? Alltså mamma, jag är inte Jockiboi, alltså lägg av! Alltså jag blir lite ledsen att du typ inte tror på mig när jag faktiskt tar mod till att liksom prata om det. Nej, men så får du inte tänka. Så vill jag inte att du ska tänka. Nej, det är ju synd, för jag tänker så. Ja, men nej, så ska jag inte tänka. Du måste bara tänka att antingen... Du måste bara tänka att jag ska föda ut det där barnet, mamma. För att jag vill ha en liten Tove Helgesson i mitt liv. Nej, jag skojar, jag vill inte ha ett barn, jag kan inte ens ta hand om mig själv. Men, alltså du vet, ibland när det blir lite jobbigt så här så brukar man skämta till det lite. Hur då menar du?
Precis som jag precis gjorde. Ja, du menar så. Okej, vad har du med dig? Sa hon det? Då är du med. Är du med på detta? Ni prankar inte mig. Du har inte skrattat då. Men sluta, mamma, du är jättetaskig. Ni kan prata om det sen. Ja, vi kan prata om det sen. Ja, men jag ska sova nu. Nej, jag vill inte prata. Alltså, jag kommer börja gråta, så jag tycker att det är jättejobbigt. Nej, det är inget roligt, men... Varför skrattar du då? Nej, men jag... Vill du ha en mini-Tove Helgesson i ditt liv? Jag vet inte varför jag tänker att detta är så hit. Det är inget... För, som jag sa innan, du ser mig fortfarande som den här lilla tjejen och du vill inte att det ska hända. Nej, det är för att jag vet att du tycker om att skoja. Alltså, det är det jag tänker på. Alltså, mamma, jag blev faktiskt jättesurad när du typ... Alltså, så säger till mig att jag skojar när jag liksom... Alltså, du vet själv att jag har jättesvårt att prata med dig och jag har jättesvårt att prata om mina problem. Och när jag väl gör det så bara säger du att jag skämtar. Jag bara säger att det är den känslan. Jag säger att du gör det. Jag bara tänker att det är... Ja, jag fattar att det är normalt att känna så. Men alltså, snälla mamma, bara tro på mig nu. Alltså, jag behöver dig. Jag har en väg ut. Men jag tror... Okej, jag kan säga så här. Jag tänkte kanske inte att du skulle... Jag tänkte inte att han skulle komma, eller att du skulle... Ni skulle göra det igen, okej? Okay. Jag tänkte att du skulle vänta lite till. Ja, men mamma, som jag sagt så gillar... Typ sist han var här så hade du med. Ja, men det hindrar inte en gentleman, skulle jag skoja. Nej, men alltså... Vet du vad? Har man sex när man har med så blir man inte gravid. Ja, för du har fött 4 fucking barn, mamma, och alla är misstag, eller hur? Erkänn, speciellt mig. Jag sitter och säger att jag är gravid och du bara, ja, jag sätter hårfärg på min telefon. Är det största problemet just nu? Jag bara torka av det nu. Jag föredrar att inte kalla det misstag. Nej. Jag föredrar att kalla det gåvor. Det är liksom, det var ja, alltså det, it was meant to be. Om det blir liv så är det meningen att det ska bli till, så är det bara. Så du säger att det barnet som jag har just nu är meningen att det ska bli till liv, för det kanske är Nicki Minaj eller Justin Bieber. Ja, exakt. Om det nu är så du menar alltså att jag ska behålla my little Justin Bieber? Måste du? Jag är chockerad, mamma. Jag ska säga att jag är glad i alla fall. Alltså, jag är jävligt glad att du inte har... att du har hållit dig så länge. Det ska jag säga först och främst. Åh, det var det finaste någon någonsin sagt till mig. Alltså, jag cry. Nej, men du vet, alltså, jag är jättestolt över dig att du är som du är. Men mamma, jag vill bara krama dig när du säger så. Vad fan sitter hon och säger nu? Vad sa hon? Är du stolt över att bli mamma då? Ja, då får du berätta för mig vad du har köpt för test. Trodde jag minns det. Jag bara tog något när jag var och handlade med Emma. Vad då? Hur ska jag minnas vad jag var och handlade? Var vågar du gå och handla ett test med Emma? Var fan som helst! Om man har gjort ett grabbtest så brukar man minnas vad det heter. Sen du tänker på... Är det ensam eller vem, vad, gjorde du det med Emma? Eller? Alltså, nu tycker jag det blir lite för intima frågor som jag kanske inte typ kan svara på. Det är jättekänsligt för mig. Det är inte känsligt, sånt minns man. Vill du kolla mina sopor så får du jättegärna göra det. Nej. Det vill jag inte kolla dina sopor. Nej, det är förlust. Eller jag kan ju göra om jag vill, för du väntar ju och går ut med soporna till jag kommer. det är jätteskumt detta här. Ursäkta mig, jag ska prata med din pojkvän. Det gör du inte, mamma! Inte före dig. Du pratar inte med min pojkvän. Mm. Vadå, Jag ska få familj med en människa så kanske du... Vänta, vem sa att jag ska behålla mitt barn? Jag kan inte ens ta hand om mig själv. Vill du helst säga att jag ska ha ett barn? Inte om jag får välja förhand, men jag... Kom till saken.
som sagt, jag anser att alla liv är värda liksom. Även mitt ex-liv. Okej, han kanske förtjänar att bryta ett ben eller två. Eller få kanske. Ja, tänker man. Något jävligt. Han förtjänar kanske inte att dö. Nej. Jo. Jag skojar. Hur känns det att din dotter, som är ditt mellobarn, får barn före din äldsta son? Det är ju inte så konstigt med tanke på att jag fick 3 barn innan min storebror fick sitt första barn. Men det kanske betyder att våra storebröder inte är så attraherande för folk. Sluta. Då tycker jag att vi gör så här, vi sover på saken. Tycker du inte det låter som en bra idé? Kanske. Ja, tack för att du svarar. Svarar väl alltid det, om jag inte ligger och sover på mitt nät. Häromdagen ringde jag 10 gånger. Och du svarade inte mig. Kan det vara för att jag jobbade? Åh, mamma! Kan du? Tack så mycket för att du svarar. Ja, vi kan prata med imorgon. Vill du hälsa på mina chokladbitar, mamma? Va? Vill du hälsa på mina chokladbitar? Vilka av dem? Men, alltså vad fan ditt anus! Alla mina chokladbitar som ser den här videon just nu. Säg hej! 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 Prankad! Vad fan tror du om mig? Jag visste det. Du visste det fan inte alls, du var lite tveksam. Jag visste. Fattar du inte hur jag är gjord? Nej, jag fattar inte hur du är. What the fuck? Ja, tack så jättemycket mamma för att du ville vara med i min video. Jag uppskattar det. Nej, sluta. Tack så jättemycket. Nej. Blir du besviken för att jag inte ska föra ut en liten Justin nej, Bieber? Nej, men jag... Nej. Eller, jag blev... Eller, jo. Men nej, jag kan inte vara med i en video. Du kan inte göra så. Tänk och folk så här, ofta hennes mamma inte bryr sig. Nej, men hennes mamma kanske fattade att det var ett prank från början. Och sen när hon började så, åh, fick mig, vad taskig du är. Jag vill inte tro på mamma så att mitt barn är död. Och så tror du inte på mig, vilket jävla... Jag pratar inte sådär! Nej, jag skojar att jag prankar dig. Nej. Nej, jag skojar igen. Ja, mamma, tack så jättemycket. Ja, visst. Inte fler gånger, tack, gärna. Nej, ta lugnt, jag ska inte, jag behövde bara en video, okej? Men vi ses imorgon, Tora. Ja, ses imorgon. Hej då, mamma. Du får inte tro att min mamma typ inte bryr sig om mig. Det är bara att jag brukar skämta så här. Alltså, under typ en vecka så har jag lagt lite så här pikar. Så här, för att jag skulle se hur hon reagerar och sånt där. Så jag tror att hon fattar att det var ett skämt. Och det är därför hon kanske inte reagerar så förstående. Alltså typ så, för att hon hade i baktanken att alltså, hon tror inte det kunde hända mig, förstår ni? Ni får inte tro att hon inte bryr sig om mig, för det gör hon verkligen. Hon älskar mig, kom igen, jag är hennes enda dotter. She loves me, okej? I annat fall så hoppas jag att ni tyckte videon var jätterolig. Och jag ses nästa. Puss, hej, min sös på söndag. Jag ska inte föra ut någon Justin Bieber, Nicki Minaj or Mini Tuvelgeson. Inte på länge. Fy fan.